Valet av skola kan vara ett av livets viktigaste beslut. Lundsbergs skola är en modern internatskola med mer än 100-årig historia. Här går elever från hela Sverige samt från större delen av världen. Vi vill ge våra elever en förstklassig utbildning i en kreativ och trygg miljö. Vi satsar på pedagogiskt nytänkande för att möta framtidens krav på kunskap och kompetens. Lundsberg är en skola och ett internat där individen, tryggheten och en bred social kompetens står i centrum. De natursköna omgivningarna skapar utomordentliga förutsättningar för ett rikt och aktivt friluftsliv. Som elev på Lundsberg lämnar du skolan väl förberedd för högre studier och en framtida yrkeskarriär. Det är här den stora investeringen ligger. Investeringen i framtiden.